32 kubik blir det bra. Ja, det är helt sjukt. Jag säger att det är en skänk från ovan att vi har fått hit så mycket vatten idag. Det känns sjukt kul. Särskilt med grabbarna bakom kameran nu idag, så kommer jag att dokumentera och visa vilken grym som står i Uppsala. Vi vide chérie stable, fais d'armes, de larmes, fais de sang et sanglots. Face à la mer.